Ja men tja, välkommen till Hjälby Sven här. Idag kommer det nog bli den konstigaste testen jag har gjort genom tiderna. Ja, man säger det är en nubb av något slag, men ändå den här alkoholfri O.P. Andersson, ja, snaps. Den innehåller då original, petronella och en klar, två av varje. Lite över 100 spänn på Systembolaget. Det är ju liksom dags att testa någonting som är alkoholfri. Har vi en klar en djävul, en klar jäkel. Men här är välkylda. Petronella. Och sist men inte minst, originalet. Jag har ingen större erfarenhet av någon av dem i mitt liv. Alltså, jag har alltid hållit mig undan från just O.P. Andersson, Beska droppar och gudarna vet att det är Skåne Akvavit. Skåne Akvavit finns också som alkoholfri köparflaska. Men ska vi se nu här, vilken är hemskast tror ni? Ja, vi kör väl igång vet jag. Klar. Vi börjar med originalet. Ja, med ett litet glas, det går en tvåa i. Det blev en liten skvätt över, men det räcker med den här tvåan av den sorten. Ja, vad säger man? Fyra snabba raka, men det här blir liksom bara tre. Skål på er. Eller kan man säga skål när det är alkoholfritt? Ja, visst kan man det. Ja, man känner lite dill. Anis tror jag det är. Kummin kan det också vara. Någon form av brödkrydda, men... Ja, tanken på att det inte var alkohol i den så... Ja, den gick ju ner. Alltså jag har ju smakat värre saker i mitt liv. Inte den där hemska... Alltså, ja, ni vet själva, ni som dricker snaps. Vi tar nu petronell. Alltså får man tag i kryddorna här så kan man göra den själv. Vatten är den framställd av. Jäkla pris. Jag har fortfarande inte någon form av förhållande till de här. Alltså jag har väldigt svårt att uttrycka mig. Petronell. Doftar inget speciellt. Häpp på er. Väldigt svag flädersaft får jag säga, eller päronsaft smakar den typ som med någon, ja det är inte mycket mer alltså. Den här, alltså av de här två så var petronell godast. Sen har vi en klarenen ska vi ta. Ja. Dill av något slag doftar det. Det är tatt direkt från sillburken ungefär. Dill fortfarande. Häpp på er. Den petronella var faktiskt godast. Men det här smakar lite dill i... Ja, inte mycket mer än dill. Jag vet inte om jag ska... Ja, klart. Slår man i lite vodka i den här så kommer den bli lite roligare, eventuellt. Så hur vi nu ska dela in det alltså. Det var på första plats har vi då en petronella. Och... Originalet tyckte jag faktiskt det var godare än den klara. Men man ska ju testa sådana här med alkohol i innan man kan få någon vidare uppfattning.
Ja. Alkoholfritt. Det är då, vad står det, 6 gånger 50, den femma är vardera flaska. Det står en hel radda här bak som jag inte ens orkar läsa. Då får jag starkare briller för texten är så minimal. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör det idag och inspirerar er till både det ena och det andra. Det här vet jag inte. Jo, men kanske. Är ni bilande och ska köra från festen och ändå vill ta snaps, nubbe ihop med gästerna som dricker alkohol. Så det är ett väldigt bra alternativ. Så får ni ha det. Tja!